Hej och välkommen till den här lektionen som kommer att handla om pronomen och possessiva pronomen och reflexiva possessiva pronomen. Possessiva pronomen. Vi har pratat om pronomen som subjekt. Och subjektspronomen gör verb. Jag pratar, du lyssnar. Possessiva pronomen är när vi har någonting. När vi äger något. Jag har en dotter. Det är min dotter. Min är ett possessivt pronomen till jag. Jag har ett barn. Det är mitt barn. Ett ord är mitt. En ord, min. Jag har två barn. Två döttrar. Det är mina barn. När det är två plural slutar det på a. En, min, ett, mitt, plural, två eller mer, mina. Och plural är samma för ett och en ord. Jag har de här tre possessiva pronomen. Min till en ord. Jag har en bil. Jag har en cykel. Jag har en penna. Mitt till ett ord. Jag har ett hus. Jag har ett papper. Jag har ett barn. Det är mitt barn. Det är mitt hus. Det är mitt papper. Och för plural har vi mina. Det är mina barn, det är mina bilar, det är mina hus. Det är när det är två eller mer. För du har en bil, du har ett hus, du har två barn. Då är det din, ditt och dina. För vi. Vår, vårt, våra. För ni. Er, ert och era. För han, hans. För hon, hennes. För dem. Deras. För den eller det. Dess. Det här säger vi inte så ofta. Det är inte så vanligt med dess. Du har ett hus. Det är ditt hus, eftersom det är ett. Vi har ett hus. Det är vårt hus. Ni har ett hus. Det är ert hus. Vi har två hus. Det är våra hus.
Han har två hus. Det är hans hus. Possessiva reflexiva pronomen. Det är min penna. Jag skriver med min penna. Min penna är ett possessivt pronomen. Jag skriver med min penna är ett reflexivt possessivt pronomen. Jag, subjekt, gör någonting med min penna. Det är min penna. Och jag skriver med min penna. Reflexivt possessivt. Subjektet äger objektet. Jag, subjekt, skriver med min penna som är objekt. Possessiva pronomen. Reflexiva possessiva pronomen. Och då ser vi att possessiva pronomen och reflexiva possessiva är samma för jag, du, vi och ni. Det är alltså samma. Men för han, hon, dem, den och det så har vi ett annat pronomen på reflexiva possessiva. Det är din bil. Det är possessivt. Du kör din bil. Det är reflexivt possessivt. Det är vårt hus. Possessivt. Vi bor i vårt hus. Reflexivt, possessivt. Det är era barn. Possessivt. Ni tycker om era barn. Reflexivt, possessivt. Det är hennes barn. Hon pratar med hennes barn. Det betyder inte samma som jag pratar med mitt barn. Eller du pratar med ditt barn. Hon pratar med hennes barn betyder att hon pratar med en annan kvinnas barn. Eller att det är någon annans barn. Hon pratar med sitt barn. Hon pratar med sitt barn. Hon är mamma till barnet. Hon pratar med hennes barn. Hon pratar med sitt barn. Hon är mamma till barnet. Hon pratar med hennes barn. Hon pratar med hennes barn. Hon är inte mamma till honom. Därför har vi sin, sitt och sina när han, hon, dem, den eller det gör ett verb mot ett objekt de äger. Hans eller sin. Det är svårt. Hon kör sin bil. Det betyder att det är hennes bil. Hon äger bilen. Hon har köpt bilen. Den står i hennes namn.
Hon kör sin bil. Subjektet äger objektet. Hon kör hennes bil. Det är inte hennes bil. Hon lånar den av en annan kvinna. Subjektet äger inte objektet. Det är hennes bil, till exempel. Johan har ingen bil. Han lånar Patriks bil. Han kör hans bil. Johan kör Patriks bil. Patrik har en bil. Han kör sin bil. Patrik kör Patriks bil. Han kysser sin fru. Det är hans fru. De är gifta med varandra. Han kysser hans fru. Det blir ett problem. Det är inte hans fru. Det är hans fru. Så vi gör skillnad på om han kysser sin fru, då är de gifta. Men om han kysser hans fru, då har subjektet inte objektet. Det är hans fru. Hennes eller sitt. Hon borstar hennes hår. Subjekt äger inte objektet. Hon borstar sitt hår. Subjektet äger objektet. Possessiva pronomen kan vara subjekt eller objekt. Reflexiva possessiva är alltid objekt.